Try this at home. Det finns på vilken bensinmack som helst. Men då finns det bara att ploppa ner. Ja, alltså nu är problemet att det är en rätt kraftig fysikalisk reaktion, så du får ösa ner den fort. Du tappar ihop. Du får, vänta nu, ska ni se. Ska ni ha varsin godis och äta samtidigt då? Om ni tar en var så jag får, så det räcker någonting. Har alla fått? En har inte fått. Emma, har alla fått mig? Varför skulle jag ha? Kan du flytta på vaffeln här? Så kör jag min sen som reserv. Kom. Åh, vänta. Oj, vänta. Men jag rekommenderar att backa. Jag hjälper dig. Nej, ni blir kladdiga. Ni blir kladdiga. Alex, nu blir du inte kladdig. Kan man inte skruva på korken? Nej. Så ni explorerar. Okej. Okay. Alltså, så jävla. Okej, okay, Jonas, vad händer? Ska se om jag kan fixa. Men då? Det de gör, det är att fixa ett mottryck. Alltså man ser dem på ljuset. Men om man sätter på korken då? Ja, alltså man hinner ju inte det. Det är det som är problemet. Vänta, kom! Man hinner ju inte det riktigt. Lägg i ännu fler.